Nej, men jävlar vad varmt det är i de här brallorna. Alltså, jag testade på med de här brallorna i förrgår. Och sen har jag inte kunnat ta mig av dem. Men det skönaste är liksom när man liksom har de här brallorna. Du vet när du fiser. Det samlas här. Ja. Och sen är du tills du sätter dem. Och jag är laktosintolerant liksom, så att det är... Som vi många andra här ser jag. Ja, fan vad skön publik här. Ja, det börjar bra. Nej. Ja, vilken skön publik. Vi hade några lärarjävlar här. Hade vi också. Det hade vi. Ja, folk som... Okej, ni är stolta över det också. Det. Ja. Vart är ni lärare någonstans? Bergskolan. Ja, nu är det där. Ung jävlar! Ting här på! Bra, ni lär ut det där också. Det är rektorn här. Det här är två... Oh, det är beef här ikväll alltså. Hur fan fattar du det? Och sen här hade vi hiphoppar. Här är bara en enda. Bra. Skönt. En också, sluta hejla. Och sen hade vi Janne var på dig mycket. Det är bra liksom. Fan, vad, det är din man? Nej, det är också. Oj! Åh, en kär vän. Men du är fortfarande läck med. Fan, du är ju skitstor! Hur länge har du suttit inne? Fan, det... Jävlar, jag är skiträdd. Du får fan rädda mig där. Och hur vackra kvinnor vi har här, liksom. Ja, du är ju också vacker, du är inte kvinna, men du är ju... Ja, men säg mig då, fan. Och du har en röd t-shirt på dig. Ja. Så att vi, så du syns, liksom. Var det hon som tog på dig? Nej. Jag ska ha på mig den här. Ja, fan, grymt. Jo, men jag är uppvuxen i Kristinehamn i Värmland. Har vi någon värmlänning här? Yes, Kristinehamn. Är det sant? Ja, Kristinehamn. Vart är du från Kristinehamn då? 2 mil söder om Bäckhammar. Bäckhammar, fy fan vad äckligt. Äckligt. Söder om, alltså hur ska vi förklara Bäckhammar? Okej. Sufrit. Om typ... Hitler och vem är och Jimmy Åkesson för ett barn. Det är utanför Bäckhammar. Det är. Då förstår du äckligt det är liksom. Det är inte ens en körbkösk där liksom. Rosa, men välkommen, men hur kom du hit? Säfflebuss? Men hur kom du hit? Då får jag prata med mig. Hur kom du hit? Men vad fan, jag bor ju här. Är det bra? Jag bor där! Jag bor där! Var bor du i Kristinehamn när du växte upp? Var bor du? Långerud. Va? Långerud, men vart gick du i skolan då? Södermalm och sen Brogårdsskolan. Brogårdsskolan gick vid gymnasiet, gjorde lika. Bullsandra och Storklas. Knullar du med Bullsandra? Han är den enda som inte knullar med. Hon sitter där, vad är det som händer?